Jag ska styla den här layouten i HTML5 och CSS. Och den här röda får bli min header. Då kommer jag lägga in Gösta Svärdshus, kanske en bild på Gösta. De här laxrosa grejerna på sidorna, det blir SI. Det här kommer vara till exempel banners. Det här gröna fältet hade jag tänkt ha som min navigering. Och den här laxrosa till vänster, det får bli en artikel. Och den här blå får bli någon form av wrapper. Antingen sätter jag en vanlig div bara som wrappar in innehållet, eller så sätter jag den som en section, som ett HTML5-element. Men då kör vi! Jag har redan börjat med lite markup här, så doctype HTML, och anledningen att doctype skrivs med stora bokstäver, nu funkar det faktiskt med små, det är att det är ett arv från XHTML som är en version av HTML som aldrig blev en standard. Här länkar jag in en style sheet, link rel type, och den heter en sida. Och den här är ju såklart att jag kan skriva svenska O, E och U. Så att det inte blir konstiga tecken. Och allt finns där inom headen. Så inom body sätter jag igång med min markup. Och jag tror jag börjar att skriva min header först. Sådär. Jag vill inte om stora bokstäver. Då tar vi stänger till den. Header. Och ska vi se här. Nu ska jag ha den. Okej, jag ska ha en artikel där och en nav där, så jag lägger väl i dem då. Då tar vi artikel. Och ta för vana att skriva med små bokstäver, då blir det enklare. Om man skriver allt med små bokstäver, så slipper man fundera hur man ska ha det. Till höger om artikel ska jag ha en nav, och jag tror jag använder en nav helt enkelt för den. Sådär. Oh, jäklar, jag glömde en footer. Men här ska det vara en footer. Det ska vara en footer. Så jag lägger in en footer här helt enkelt. Ja, det går i och för sig att göra den utan en footer. Men för det mesta vill man ha en footer på en hemsida. Och där brukar man lägga in saker som hur man kan kontakta den som har gjort webbsidan till exempel. Och så var det två sides. Aside. Skriva då, aside bara. Nej. Och sen stänger vi aside där. Och jag klarar Ctrl-D så då duplicerar jag den. Okej, då öppnar den här i Mozilla så ser jag vad det där ger mig. Ska vi se. Och sidan vi ser här, det är bara en slösida som jag har tagit fram om ni inte orkar skriva en massa kod. Den kommer jag behöva snart, så skriver webbutveckling, webb 2016, tutorial, index, ska vi se. Oj då, det här var ett lite fel. Det här är från ett Java-spel jag gjorde för länge sedan. Ska vi se här, visa källkod. Jaha, det här var konstigt. Måste ha öppnat fel av någon anledning. Eller så har jag inte sparat. Jag har inte sparat, det är det som gör det. Ctrl S. Och så uppdaterar jag den här. Så där, jag har en sida. Där ska jag ha min header, artikel, nav, footer, aside, bla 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 bla. Vänta nu. Footer ska jag ha längst ner. Vart ligger den där uppe för? Ja, just det, ja. Aside. Ska vara på sidorna. Jag tror jag sätter fotter på där förresten. Fotter på där. Så där, då sätter jag igång med min CSS-kod. Och tror jag börjar med att skriva vad jag ska göra. Det börjar med att layouta den. Så att, sådär. Och min header. Ska vi sätta. Den får background red. Bara så att se vad den gör för någonting. Och jag säger att den får bli 200 height på, låt oss säga 300 pixlar. Och sätter den vid på, kan det ta, kanske funka med en
750 pixlar, det blir ganska liten webbsida det här. Och jag sett, nej jag har inte sett en border förresten. Jag tror jag återanvänder den här, så jag tar bara Ctrl D. Och så Ctrl D och Ctrl D. Och så hade jag ju en... Hade jag inte en artikel? Jo, det hade jag. Nej. Artikel. Jag hade till och med två articles. Och så hade jag aside. Och hade jag inte en footer också. Jag fick med allting nu. Artikel, aside, footer. Måste se vad jag skrev för kod egentligen. Ja, naven. Nav. Ja. Nav får väl vara. Nej. Jag tar den där och använder den igen. Sätter jag nav till. Åh, oh, fult. Nej. Så. Ja, okej. Okay. Ska vi se vad det där ger mig. F5 uppdaterar jag. Allt under varandra precis som beräknat och lite idiotiskt har de som samma färg. Artikel får bli blue. Jag kommer ändra färgen och sen det här är bara tillfälligt. Heighten sätter jag till, ja den får vara 300 pixlar. Vidden får bli, ska vi se här. Okej, den får ta ungefär. Ja, vad ska vi säga? Den får ta 30% av ytan. 30% så där. Och naven får också uppta 30% av ytan. Och så där. Nej, det var lite. Jag tror jag sätter 35 på den till och med. Och vi sätter 35 där. Ska vi se. Där har vi artikel så ligger naven under. Och nu tar vi, nu är det 35% av hela min yta. Men jag ska ju sen ha 35% av den här ytan som jag inte har gjort än. Jag har inte bestämt att jag ska göra en section av det. Eller om jag bara gör en div som är wrapper. Men ja. Aside. 750 vitt är lite väl mycket för en banner bara. Jag sätter dem till. Jag sätter nog, det sätter inget procent på dem utan jag sätter dem till 150 får räcka. De får vara, nej, det får vara pink tills vidare. Man ska helst inte skriva ord för färger för att det blir inte så bra. Den där får vara, den får vara white. Min footer får vara black. Och height, jag ska ha lite info, bara kontaktinfo. Jag tror det räcker med en 100 pixlar. Och den vidden får vara 100%. Jag vill ha en 100% för att jag tänkte att den får vara täcka upp hela den här ytan här. Sådär. Så jag skriver 100%. Sådär ja. Och så sparar vi och så ser vi vad det där ger mig. Okej, okay, jag sa att den ligger längst ner där. Ligger den? Okej, okay. Ja men det är ingenting. Det får vara sådär. Vänta förresten. Jag tror jag flyttar asiden. Se, idiotiskt har de ovanför, under foten. Så jag sätter dem ovanför foten. De får ligga där. Det spelar faktiskt inte någon större roll. Men jag tror det blir enklare att styla upp dem. Och jag sätter dem sådär. Och så ser vi vad det ger mig. Ja, jag sa ju the side och min nav. Okej, okay, det ser ju rätt bra ut. Nu tror jag att jag lägger någon form av wrapper här. Header får ligga där. Så artikel, aside och den här. Allt de här vill jag fast inne i en wrapper. Okej, okay, jag löser det på genom en div helt enkelt. Så intenderar jag dem så att det blir lite fint i min kod. Så stänger vi till den där rackan. Sådär. Och ja,
Jag kan tilldela antingen ID eller en klass. Jag tror jag tar en klass. Jag tror det var en klass. Klass är lika med site wrap. Eller content wrap rättare sagt. Content wrap. När ni döper klasser så döp dem till vad de ska göra för någonting. Därför att man kan ju döpa dem till hej och gul och så vidare. Fast då vet man inte vad de gör och det är lite problematiskt efter ett tag. Och nu ska jag ropa på en klass. Jag ropar content wrap. Content wrap. Det var lite väl långt ord. Men nu kommer jag ihåg att skriva i alla fall. Jag sätter en border på den så jag vet vad den gör för något. Jag sätter den till 4px. Undvik att sätta en border bara till en pixel för att det ser aldrig bra ut. Solid red, då syns den. Och då sätter jag en vid på. Jag kan ta 900 pixlar. Och den här vill jag alltid sätta i mitten, så jag sätter margin auto. Här, kom igen, sådär. Ska vi se här om det hjälpte mig med något. Ja. Headen ligger där uppe. Ja, det är inte så konstigt därför att headen ligger ju inte där inne. Headen ligger inte inne i wrappen. Ja, då ska vi fixa det. Och där ligger headen. Och in med dig. Sådär ja. Ska snygga till lite grann min kod. Sparar jag. Ja, då hoppar den in där. Och det är inga konstigheter med den här koden. Ja, den här är ju helt enkelt bara markupen. Men om vi kollar på CSS:en så ser vi att borden, ja det är ju att det är rött runt. Vid 900 pixlar förklarar sig själv. Och margin out betyder att det sätter alltid avståndet där och där till lika. Och det ser ju, för min skull för stora så ändras det här. Om man ska anpassa den här så att man passar en bakgrundsbild alltid ska passa hit så måste man göra på ett annorlunda vis. Och jag ska visa den tekniken också i en senare tutorial. I nästa tutorial ska jag visa hur vi stylar upp den här så att headen hamnar i mitten och artikeln hamnar till vänster och naven till höger. Och side flyttar ut på sidorna och foten kommer upp en bit.